Det var en jævne dyster, men han koppade till tyckare 4 mot Läntan. Vad var det som gjorde att det fall till tyckon? Jag tycker det är orskan. Vi kort kontra alla lögner. Och det klarar sig den fyllde vi. Vi har bra ihop och jag tycker det var det som koppade till 4 mot det. Alltså, så generellt blir det så vi klarar renna alla från början till ända. Och jag tycker det är det som koppar till lockon i det. Jag rockade sveda för att bli en så stram dyster som det blev det. Vi hade väntat då. Det var öliga, särskilt förhållande och först när jag satt hållet kom härifrån vid 2 mål. Men var det inte över från dysten vikskift framan undan? Jo, jag hade det kom så vi fick sen gå på en tappont och i 17-årsåldern alltid det som bänknar. Men tog bättre så klarar vi det halva det hemma alltså. Vi brände simpelt så illa så faktiskt jag sätter hatten ner för jag när utländska rumänerna jag han skjuter väl. Det ska dra sig gott. Och i början av satten håller för till isen från över Atrud 11-13 och på 16-13. Vad det som vände dysten nu? Ja, jag hade det vid finns ju överskott där och när det klarar det hade hött kast och få bollen i kassan och jag hade det gjorde månen alltid. Vad helt det mest för kappingen är att ett nytt läge, hvis man kan säga så, kommer fram i 8 och kappast vid det allra bästa. Det är ordentligt gott. Det är ordentligt dåligt. Ja, det är alltså Norrstens Götland VP och det är dåligt att komma till att så är det mer kapping varje weekend och jag har ordentligt dåligt för kappingen. Nu har vi så tidje det första steg i Greipen. Vinner det förmästerskap i Eisne? Vi alla gör allt för att vinna det, så det alla vi ja. Ja, det ska det vara. Ja. Till lycka vet du.